Edsviken. Linnea Lundström spolar ner de förkolnade resterna av sin pappas uppeldade brev i toaletten och går tillbaka in på sitt rum. De kläder hon inte längre kommer att behöva ligger prydligt vikta på den stramt bäddade sängen. Hennes röda väska står packad på golvet. Allt är klart. Ja, det är Jerker Eriksson. Och jag heter Håkan Sundqvist. Vi har skrivit andra delen i trilogin om Victoria Bergman. Där första delen heter Kråkflickan på svenska och Kragepigen på danska. Och nu heter den andra boken heter Sorgens eld. Och är en direkt fortsättning. Ja. Den tar vid precis. Ja, samma ögonblick som första boken slutar. Det är en riktig cliffhanger i första boken. Och i samma stund så tar andra boken vid. Mm. Den är inte riktigt lika mörk som första, kanske. Den är... Vad säger man? Ja, den är mer... Man säger, första boken är ju ganska fragmentarisk. Det är rätt mycket nedslag här och där. Och andra boken går mer på djupet. Mm. Man får lära känna karaktärerna mer. Och, samtidigt som den ställer nya frågor. Så det är inte en transportsträcka som uppföljare brukar vara. Den andra boken i trilogin brukar ju vara som en uppbyggnad inför slutet i tredje boken. Men så är det inte riktigt i det här fallet, utan här får man dels en helt ny historia och förutom att man får svar på frågor som ställs i första boken så ställs det nya då. Det liknar lite psykoterapi, det kom in på igår. Då. Absolut. Att början av en terapi som var första bok, då är det ganska... Det är ganska snurrigt hit och dit vad som... Mycket bitterhet och ilska. Ja, som kommer ut liksom. Små nedslag här och där. Och sen allt efter vad terapin fortlider så går man djupare in på problemen. Och förhoppningsvis når man fram till någon form av försoning som blir del tre. Och det är ingenting som vi har planlagt, utan då har vi sett efteråt att det är precis som en psykoterapi. Hon tänker på sin psykolog, Sofia Zetterlund, som vid ett tillfälle berättade om hur Charles Darwin fick idén till sin bok om arternas uppkomst. Hur den sekundsnabbt trädde fram för hans inre syn och hur han använde resten av sitt liv till att samla bevis för sin tes. Sofia hade också berättat om hur Einsteins relativitetsteori fötts i hans hjärna hastigare än man kan slå ihop händerna. Linnea Lundström förstår hur det känns eftersom det är nu med samma klarhet hon själv betraktar tillvaron. Livet som en gång varit ett mysterium är nu en krass verklighet och själv är hon bara ett skal. Till skillnad från Darwin behöver hon inte leta bevis och till skillnad från Einstein behöver hon ingen teori. Några av bevisen finns inuti henne som rosa är på själen. Andra är synliga på hennes kropp i form av skador på hennes underliv, bristningar. Med våldets mekanismer tycker jag att vi har försökt. Vad händer med människor som far illa? Hur hanterar man då? Och när det gäller kvinnor så, jag menar, väldigt ofta är det ju kvinnor som drabbas av våld. Varför hämnas inte kvinnor? Den frågan leker mycket. Kommer vi in på det med hämnd då? Ja. Det här med centralt tema för alla tre böckerna är ju offer och förövare. Vad som händer när, vad som händer med offren och när offren själva blir förövare. Och skapar nya offer som i sin tur blir nya förövare. Och så har vi den här cirkeln. Det är ju en cirkel som... Det är ju inga svar på hur man bryter en sån. Nej. Kanske psykoterapi, men när vi skriver, det händer ju saker ute i världen, eller i Sverige också, medan vi skriver. Och det syns i böckerna. Och sen är det väl en tradition som tar vid Sjöwall Wahlöö, som har en ton som är ganska samhällskritisk. Och jag är ganska inspirerad av dem. Så. Rent konkret finns bevisen där när hon vaknar på morgonen och sängen är våt av urin. Eller när hon blir nervös och inte kan hålla tätt. Tesen har hennes far formulerat för evigheter sedan. I en tid då hon själv bara kunde säga några få ord. I en plaskdamm i trädgården i Kristianstad hade han gjort praktik av sin tes. Och sedan dess hade tesen blivit en livslång sanning.